Hallå? Det var en stor uppgåva att finna ut av hur all färslan här ute i öknen skulle skipas. Tog brukte kommunen Rampöl som särkunder i öknen som rådgivare för att få en samlad färsellöst för allt ökne. Och pastoren som vi det tar i bruk en pastor av de samlade lösningarna. Vi har i arbetssökande av Marknadsvännen som går från Danielströ och Ivle Baunus og Sujeveven og Jansargøto under parkeringsplassen til Glæser og Baunus kommet vel avvis av tritja ferslene og i økenen, særlig nå større skolabyggingen her setter over hans større krøv til å skipa ferslene. Dette har ikke vært noe løtt oppgave til Tikkun og Konsax som har haft høves arbeidstøkene. Ferslan har så å si ikke gjøkne arbeidsplasser til Tikkun og hever til at du setter større krøv til Tikkun og hever ikke vært helt vantalest. Så takk til Tikkun for vel arbeid, og takk til Tikkun grannar for tålsømme og velvilt. Skilje vel ødel her i områdene som har vært i Ørskjømla, nå arbeidet hever steg i gjer. Undervårdare Jakonsax har vært EM Asfalt, som har asfalteret og strøypa, Elnet, som har tidset seg av Gøteljøsnon, Dia Jakobsen, Grådleiing, og SH Landmating. Og en takk skal Øystenfelle Røynhalde til kommunen for hjelpsomme. Sev og Efternet har Øysten gjort fitt av omleggingen av Keialon, og nye omlegging av Kloak Øysten gjort. Det HMP som steg for prosjektering og etterlite. Råd for bytjeløslo. Gøte ljøsstølten til kommunen har haft om hent til oppsettene av ferseljøsene sammen med Vaidaren og Svarsko. Vi tenker det for tvøyme ferseljøsene å markere at her som parsten av samla og ferseljøsene nå liv. Etter standa så noen eike arbeid og nå å støypa kantbjølka mittlen under Gråvastøyene og Marknadsveien og gjør en gøtestoppa i mittlen hese veier. Hese være etter atlan gjørt i nastum. Annars vil arbeid vi gjøre en av bussendastøy og økene ved syne av Baunus. Hette økene vil samtidig brukt som bytjeplass i samband med Liotjer av Hans Andreas Argøta, som øyser en parster av de samlede løsnene her i økene. Etter økje vil vantade klart om man har 4-5 viker, og kunne bussførere ta vantade bruk av skolen som her for å standa. Her vi hoa vi merska, vi tåk og hetta vakstrar økje her ute, vi og i nukje bussløyene, da han for en tøysøyene var dagført. Og i nukje løy var sett av til hetta økje, og køyrer nu ringløyen, da skolene åpner omfram til at nekvar løyer køyrer fram vi her. Hentan arbeidsstøkken kostar i alt 16,8 millioner, og samleie løsningen i ødlen økenen ligger om 6,5 millioner. Vi hesen åren for at tentra første ferseljøsene her ute, og 18 år så for høyne i Esterøy at grøya eller avvisan grøya nærre fra økenen. Takk for det.
Ja, välkomna alltid till Anna Shota Jöknengång av anläggningen så som det ser ut där. Och som Jakob Damjo förklarar ifrån så är detta rättliga störst anlägg och som är en part av flera ljuskrysson. Vi stannar i en här vid Bonus och inkörsna till glaser. Och vi att ta en tur runt i anläggningen. Det är rättligt omfattande. Vi stannar på här vid en delta gång och cykelbred. Och vi såg lika som cykelbanan som för i vägen här och vi såg nu grönt så vi får kanske röna spag och ner hända vägen. Vi såg att färslan hon är rättliga näck för skalt det och ju sån coronatid. Vi kunde lucka prova för i rum här tar man kommer fram och här så är det knappar att trycka som gör att färslan för att stäcka den löte. Vi kan prova för ut till landet här. Här trycker man och han sänder lock så små button på isen framåt. Och så börjar vi till taver grönt och så kunde vi lucka för över. Som vi såg här så är det bilar och cykelfärslan hon är maskerad av en och så tar så såg att det skulle cykla till fjärde handvägen att det får grönt samma vi färstarna. Och vi såg att det lyser och kontakterna så märker att det är rätt faktiskt kommer grönt signal om man har lite löt så att det inte pjövas att avtalnas allt för nek. Så det är bara att hålla ner. Så här det är förprogrammerat och snäckt tog för till det. Så här är det ett öjla störst strup i arbete som vi görs där. Det är några kilometer av strupen som är målar nu senaste veckan har vi tagit skott över att det är en god hjälp att så då låter vi föra i rum här. Jag ser utla folk långt har vant vi att bruka vassarna som vi stribar upp. Vi såg här är det faktiskt en strup en linje som vi såg här är det cyklarna som har finns så en särskild stoppstrupet. Här måste vi nekra time i land någon. Här skulle ta det rätt där så skulle strupna så skulle cyklarna stäcka vid hassa strupna. Det är full stopp. Vi kunde prova färra. Långt om man har tränat av en. Kommer vi så till en pinn här nere eftersom vi såg att det här är pinnen som det cyklande skulle bruka att det komma fram. Hvis det skulle i rum. Det är lyser långt så han är klar till bruk. Det är fär nu pjö så jag tror att jag lyser att det kommer automatiskt vara grönt. Det gör att om man efter det så såg vi in och en rätt ljus som är här och att det här är faktiskt ljus som ta cyklande skulle bruka till det för att cykla. Vi kommer nog att skifta där ut vid en cykle som man säger mono men det är så till cyklande som för om man efter. Så att nu är det grönt här så det är så är det att lucka som nu är grönt för det för de cyklande och man har glaser så det är onkel som kommer cykla här till om man ställer sig här av oja och så får man i rum om man cykelbredna. Det är kanske inte skulle jag mer att säga om dessa lösningar annat än att vi har en luktande lösning uppe vid hinäntan handskolan som lucka som här i skibanen är den samma vi färslig och så man efter till cyklande och till det gängande. Och här så rysligt av kontakten och trösta om man inte tålar boja. Annars kan det säga att det är en så kallad intelligent skiban. Att orsaken till att vi sommarstans har rättliga höga pelar här och kraftiga pelar. Onkel helt kanske att det är lösen drivet men sannolikt är att här som har sett det där upp säger att detta är törver och har så kraftiga pelar så för att släppa under ristingen. Här sidan är ratar som vi sitter toppen någonstans när vi såg där runt omkring kanske hade ratar som faktiskt matar bilarna som kommer körande emot här. Så läs att ta kan finna att nu är det grönt. För hemma spålar vi någon men det är så vi ratar dem och då är så höga pelarna här för jag kunde lucka som sådja upp om tar höga bilarna och att ta färstarna som är här. Så tanken är så att ut i dagliga så är grönt alla tog in efter huvudvännen där. Men kommer bilar in från sojvännen och så ser rataren där och så blir det så grönt och sojvännen. Att trea är faktiskt att de morgonen kommer att vara ett program som kör vid förston tojon så färstan kommer att vara regulera och det var lukka som utgångspunktet för till lösningen som är. Så här har vi så tvära de nutjaste färstlösningen på innan. Ett kommer så långt ner här så som vi kallar för Hans Andreasgöte. Här tar vi över som kommer att köra nian fram vid skolan och flöton till Hans Andreasgöte och här vi kör ända att vi är så isniga Joskryss ett annat Joskryss i landavännen och detta vi uppe i hästen ändan. Tar vi så upp ja 4 och så kommer 2-3 att avvigas vid landavägen ändan av landavännen och ändan av välbaservännen. Så här blir det regulerat att ta i detta kommer på plats.
innan inte allt länge då. December månad senaste läge var vävren så öppen om att Andreas har gått. Så det är en lydsynder en fråga om att det är anlägget som är här. Så till som vill jag vi tack för det.